Nekk fleiri fólk fylgja við kappræður í Ísland heisum. Ja, úti siglar annar fylgja við. Og her skeytan fyrir fimmanna førum við jettun som är Seychan Achanar och det är han apelsingol ur kallar för Kjósin som fick, ja, om inte han allra bästa starten så är en av dem baden som fick den bästa starten Malmar har fotklar för i röjsen vi och det är den här Blikur som ligger nästa rock om öjsen så är det Spógvin och det är Kellingin av Öje men nu det som det är att vara. Skoteren av Kjósin är framför alla hinna arbetarna. Kjósin är nummer 8 och det är Gera som tar plia. Det är räckvast i stutt och stövått framför långer och långer framom för kvarts tak. Toft och Gentir är att komma runt nu av Kjósin. Kjósin är nummer 8. Det är halvt kanske att det blir som är att ta andra plats i lötene. Så är det Malnar här som är nummer 3 och Spógvin som är nummer 4 och så är det Kjellingin som är nummer 5. Så kommer gentlemen ur rummen och undan av Kjósin. Nu är det tvär gentlemen runt han och till bärens spårning runt och så kommer lär gentlemen undan Øysne. Här kommer lär gentlemen, alla trutjar runt han av Kjósin, alla trutjar runt han. Flott röver, flott arala, gott tempo, gott hög, flott röver till Kjósin i det. Atter i det. Kjósin är klart nummer 8. Blikur är nummer 2 och det Blikur hever akkurat om rövurskvinna av Kjósin och det här var det så inte mer. Nu halte jag att det hever hoa lossna i mittlen Kjósin och Blik. Kjósin nummer 8, Blikur nummer 2 och så kappar Spógvin och Malnar här om trea plåse och i mean Kjellingin hon är drakna och färden näka väl att rum hinner fyra badarna. Det är samma stöva, det är detta ettkända flotta rörarläge och arraläge tja manningsne av Kjósin som vi suttja. Det är en särskilt flotta rörar tja gentlemen ur Kotla 4. Och i halvt jag lika väl, ja, det är läst men det är Blikur som är nummer 2. Och det som ska se var i halvt jag Blikur här och synder hon halta fast om Kjósin. Men det rikar inte ordentligt av dem, det rikar inte ordentligt. Men det är nummer 2 och det är klart nummer 2 av Blikur. Det är Kjósin som är nummer 8, gå av botslång framför Blik. Blikur är nummer 2, ute vid botslång framför Bäge Malnar här och Spógvin som kappas om trea plåse. Kanska är det Malnar här som är nummer 3 och Spógvin nummer 4 och så är Kjellingin nummer 5. Vi tar var det en omlag hästna om all någon vid Narskas 500 meter om vi färra om stängarna som markerar att här är det 500 meter och i Heselöte. 500 meter räkner och det är Kjósin ur Kotla 4 som är klart nummer 8. 500 förrum vid Gentun, Seychan, Ajanar och det är av Fjaðrastevna. Nummer 2 är Blikur. Blikur är grått nummer 2 och så halter jag till här. Kanske Spógvin har varit nummer 3 nu. Kanske är det Spógvin som är nummer 3 och så är det Malnar här som är nummer 4. Och Kjellingin hon är så flöjre botslångt där att han fyra hesar 4 badanar. Man kan säga att här är det 3 fält och jag som luttlar över när vi bärar 5 badan. Vi tar var Kjósin som rör pura fyrir sig själva och ensam ett läs av ötlund hinnon. Det här var 400 meter efter mal. Det här är färgnar om 400 meter. Så igen här har vi Blika öronplåse. Vi tar var Malnar här var 3 plåse och Spógvin och 4 plåse. Hesur trutjur räkva i öjnumfältet fyrir sig. Och så är det flöjda botslång där efter till Kjellingina. Vi tar var 303 meter efter mal här av Loi. Kjósin rör stutt och stövått vid långkon, flotton, aratökon. Ser fram till en och en sier. Hette den femte sieren till Kjósin och i ar. Och hette den femte sandförande sieren till Kjósin och i ar. Ongen Ive. Nu är vi färre om 300 meter så halter jag för att säga att det är tvär botslångter och lutsintra trätt. Kjósin är mera än tvär botslångter framför Blik som är nummer 2. Och nu halter jag Malnar här och Spógvin här och hoa spänner sin roj och färre att åta sig in av Blik. Och i ötlomförren är det 3 kvarts botslångt. Blikur är 3 kvarts botslångt framför Malnar här. Och Malnar här är skoten framför Spógvin och så är det Kjellingin som är attast. Vi tar var 200 meter efter mål och Kjósin tar ökja bara. Tar ökja och ökja och i kvarion tätet. Det ser så likande lagt ut så att de kommer in efter. Det ser nästan ut till att rådskvinnan höda strånar i en räckvarn i lötena. Och det är ett flott aralätar vi säger idag. Och det är en flott anrover och en samförande sier. Det är 130 meter efter mål. Kjósin är kottla för grått nummer 8. Tottar ut trutja botslångt. Det är ganska gott och väl trutja botslångt. Och i ötlomförrun är där längt främst. Blikur är nummer 2, 3 kvarts botslång framför Malnar här. Malnar här och skoten framför Spógvin är gott och väl till. Och så är det Kjellingin.
Vi har en 45 meter restra mål och det är så framurskärande flott att sucha. Gentirna och Kjósin är rekvat att ser nästan ut som det är. Du tror ju rekvar är, man ser nästan inte hinner i hinnom barn om. Det är särskilt flotta rövor från Tömmen och det är uppvisningsrövor från Kjósin. En och en affär heter ett av femte sidan här och i Kappingar är någon 2023. Kjósin längt främst där är det. Det får jag då vet om man har löt det. Kjósin för omvallen nu och det här vinnar rövoren till fem andra förrum vid Gentirn, Sejtjan, Ajanaj. Här skjuter han för Kjósin. Så får han skjuta för Blikur kvarje löte och där röste stoppar Kjósin. Jag fäcknar som säger den. Skjuter han för Blikur, så skjuter han för Malunarhav, så skjuter han för Spekvanon. Och så är det Kellingin som vi skulle häva om målstrykena. Men här är det här en flotter och samförande rör att träta Kjósin. Det var längst främst och nu färre armarna upp i loft. Här där ser man vi rörskvinna tacka hinnon manningen för rören och idén. Och i medan här och i röja blitjenon och här i spekvanon och här i Malunarhav rinta möjena så fratt som där kunde och allra helst ganska irriteras den att det helt inte hälsa för mäknar vad jag har Kjósin och större vis kapping. Och här fick vi så kättlingarna Amal och Sikron kvart säger till Amal nu. Jo, nummer ett, första målstrykna var Kjósin ur Kotla 4, nummer två Blikur av Arjun, nummer tre Malunarhav ur Fokla 4, så tackar vi hinna på vår eisne, Spógvin var nummer fyra, Spógvin är av Klivrun, och nummer fem var Kjellingin av Eje. Ja, och vi tfärda in Amal Siklund, du har tog in här. Ja. Så in Kjósin som görs nummer ett var 5-1-22-22. Kjósin är ur Kotla 4. Nummer två Blikur av Arjun vid tog in 5-3-15. Nummer tre Malunarhav vid tog in 5-2-3-3-20 och Malunarhav är ur Fokla 4. Så gärna kom Spekvin av Glivron och så Kjellingin av Eje.